Nynäshamn är för mig naturskönt. Det är trevliga människor här. Mycket kultur och sport. Naturen är kall för mig. Jag måste liksom få vara ute varje dag, annars så somnar inte jag på nätterna. Jag kommer ju från löparvärlden från början och upptäckte swimrun förra sommaren. Jag älskar just att vi har alla de här fantastiska naturområdena. Vi har Lövhagen här, vi har Käringboda naturområde. Fjätten har vi, Kvarnängen. Sen har vi hela Sörmlandsleden också som är jättehärlig att springa på. Träningen går ut på löpning och att man tränar simning. Sen så är det ju bara att köra de här banorna som vi har här, 5 km och 10 km. Det är en väldigt, väldigt vacker naturskön bana runt här. Jättefin är den. Mycket därför jag tycker om sporten också.